Och så sitter den läkaren bredvid mig vid huvudet och säger så här, och jag ska göra så att vi sover en stund. Och då tänker jag en stund, jag har våra tankarna gå. Klockan var 4 på morgonen. Jag tänkte att jag vaknade vid 10 i morgon förmiddag. Och sånt där. Men det gjorde jag inte, för jag vaknade en halv månad senare i Linköping. Jag heter Kristina och i februari 2014 så fick jag en väldigt svår halsfluss som ledde till en sepsis. Om du vill lyssna så kommer jag nu att berätta min historia. Ja, när jag hade halsfluss och sökte läkarvård för det. För jag hade så vansinnigt ont i halsen. Och jag tänkte inte på det mer än att ja, jag äter min antibiotika så blir jag frisk. Och sen så var jag med var. Efter jag var och jobbade veckan därpå. Jag jobbade en hel vecka. Ja, vill du ha lite vatten? Man kan ta lite till det här. Sen på lördagen efter den veckan jobbat så tog jag sista tabletten antibiotika. Och söndagen var vi på IKEA så ingenting hade hänt. Så, du kan komma och ta det sen när du vill ha. Sen måndag morgon så vaknade jag av frossa. Jättefrossa. Så jag tänkte att nej, jag kan inte bli sjuk igen. Så att jag låg i knallfall hela kvällen. Och då från natten så började jag kräkas också, vilket jag inte gjort för flera år. Och sen började jag känna att jag började bli... Alltså ska man säga att händer och fötter var domna på något konstigt sätt. Alltså så att det är myror i som kryper och... Så kom jag på att jag tar ett vad, ett varmt vad, så jag la mig i valkaret. Jag tänkte att då tinade väl upp det här, för det känns som det var helt stelfruset. Så la jag mig och det gjorde ont att vända sig om och var jätteförsvarligt. Och sen så började jag känna att andningen blev tyngre. Och det blev tyngre och tyngre, så fick jag ropa på min sambo dagen att ja, du måste vakna. Jag trodde för ingen ambulans var det första jag sa. Så ambulansen kom ju ganska snabbt, men... De trodde nog att jag var nervös eller hade fått något så här hyperventilerade. Nu kommer rätt av in. Så. Ja, det gör du rätt. Så. Så ja. Vi fick rätt hårda. Och sen så tar det inte lång tid för att vi är på akuten. Detta är i Malmö så vi bor ganska nära. Och då står det ett helt team och väntar på mig. Och säger precis vad de ska göra. De säger att nu ska vi sätta en nål i halsen. Och jag ska sätta en nål i ljumsken. Och jag ska ta det här blodtrycket. Och jag ska göra det här och det här och det här. Och sen så stannar de upp efter en stund. Så säger en läkare så att nej, jag är hemskt ledsen. Du har fått blodförgiftning. Och ja, jag måste lägga dig i respirator. Och så sitter den läkare bredvid mig vid huvudet och säger så här, och jag ska göra så att vi sover en stund. Och då tänker jag en stund, jag har våra tankarna gå. Klockan var 4 på morgonen. Men gud, jag har inga nycklar med mig och jag har ingen telefon, jag har inga pengar till taxi. Hur ska jag komma hem? Jag tänkte att jag kan låna någon telefon. Alltså tankarna var igår så här, för jag tänkte att jag vaknade vid 10 i morgon förmiddag. Och sånt där. Men det gjorde jag inte, för jag vaknade en halv månad senare i Linköping. Så det tog sin lilla tid innan jag vaknade igen. Och vad som hänt då, det var att de la mig i respirator på natten där direkt. Och sen så började ju, var ju de inre organen förgiftade. De satt i dialys för njurarna funkade inte. Lungorna hade ju lagt av helt. Hjärtflimmer hade jag lite grann. Levern var ganska förgiftad. Alltså sånt här, för det kom inte in streptokocker i blodet. Så att det här cirkulerade runt i hela kroppen. Och jag svattnade, huden svattnade totalt. Så att händer och fötter och ansikte var ju kolsvart nästan. Kristina Fettersson. Hej Kristina, du är Tina. Hur är det läget? Jo men det var ju var länge sedan. Hur har du det? Så efter några dagar så insåg de att det här kommer de inte klara av i Malmö. Så att då kontaktade de brännskadeintensiven i Linköping. Så flögs jag upp dit. Och då lades jag för intensiven där. Och sen på måndagen så gjorde de den första operationen för att kolla upp hur mycket av kroppen som hade klarat det här. Och det visade sig att de var tvungna till att amputera båda armarna nedanför armbågarna.
och vårda knäna ovan, eller vårda venen ovanför knäna. De har försökt rädda knäna först, men när de så insåg de att det var ingen blodgenomströmning utan det var dött. Och hade de inte tagit väck det här så hade mina värden blivit ännu sämre, för att det här låg ju bara förgiftade resten, för det var ju dött. Och det kan man inte ha kvar. Så att det amputerades och sen gjordes väldigt många operationer efter varandra. Lite hudtransplantationer från ryggen. Ja. Oj då, vi tittar på det sen. Så att det var faktiskt ryggen som var mest svårläkt sen. Man sa, men jag var ju vaknad sen sakta men säkert och jag vaknade ju med respirator. Så att då kan man inte fatta när man ligger i respirator. Så, men samtidigt så var jag så groggy, jag var ju som borta av all medicin, mycket smärtstillande. Och, så att jag förstod ju inte, alltså det är ju nästan naturligt att jag låg på sjukhus, det var inte konstigt med det. För att man, det går så sakta det här uppvaknandet så att det blir naturligt. Men ja, sakta men säkert, när jag förstod inte att jag var amputerad utan de försökte förberätta det för mig. Men jag lyssnade nog inte riktigt. Så sen så kom det in en kurator och satt ner och berättade som det var, så här är det. Jag hade en spegel med som kunde visa också att så här ser det ut. Jag har en näsprotes där jag kan ha, men det kliar rätt mycket. Så jag har den bara för jobbet när man ska vara lite snygg. Testar vi. Ska jag ta dina glasögon först? Det är nog bäst, ja. Det är svårt att komma åt. Så. Ska vi se. Nu är det bara att sätta vit. Trycker vi där lite? Ja. Känns okej? Okay. Ja, tycker jag. Kommer brillorna igen. Mm. Sådär. Så, och nu sitter den ju. Ja. Just då. Snyggt. Ja. Det löser sig. Det går. Jag lever ju. Jag sätter nog den agendan ganska tidigt hur man ska ta det. För jag tror det blir mycket värre om man suttit där och har sagt att så hemskt det som har hänt och hur ska vi klara oss nu, hur ska detta gå, det är för jäkligt. Då hade man nog fått den inställningen, så den är oerhört viktig till första bemötandet. Så, vill du trycka då, vi? Mm. Tycker du? Så. Så. Du vetar till dig lite. Så. Nej, får inte göra. För jag får att få det, om man ska säga. För att få det låter jättelöjligt. Men det här med att gå ner i djupa svackor, för det har jag gjort. Det gjorde jag ju framförallt när jag låg på sjukhuset. Och det var ju för att man känner sig ju... Alltså man sätter ju sin roll som förälder, som den högsta rollen kan man ju säga. Och att då inte kunna vara hemma hos sin son, kunna följa med honom för dagliga aktivitet, kunna med honom för förskola. Vi kör en sväng här. Ja, det går det. Och det var precis det du. Vad vill du börja med att leka? David, ska jag visa mamma vad du ska göra i rutschkanan? Springer du ner? Jag såg Finny ska med hem. Okej. Okay. Det var det snabbaste. Kunde vara med honom på sommaren, med honom vardag så här. Sånt blir ju oerhört sorgligt. Alltså det blir ju så överväldigande ibland, så när jag väl grät så var det ju sådana saker jag var fruktansvärt knäckt över. Och de djupa svackorna man kunde gå ner i då, för då tog man ju med sig allt annat. För då var det jättesynd om mig helt plötsligt, och då var ju det för jäkligt och det var så hemskt. Allt var ju så hemskt. Och det kan jag ju säga, att vara så deprimerad eller så djupt nere i, 100 gånger värre än att vara fysiskt nedsatt. Så att jag har den jämförelsen att göra, att då är det inte så farligt. Det var när psyket drabbas än fysiken. Det är väldigt skillnad från barn och vuxna. Barn tittar och frågar och är jättespontana och jättehärliga.
Du har inga armar, kan någon säga. Nej, det har jag inte. Så ni gärna kommer fram och titta. Wow. Medan vuxna tittar lite, så går hon vidare. Så tittar hon lite till, så går hon vidare. Så brukar jag följa dem i blicken. Så att de tittar, när de ser att jag tittar, får de så vet inte vad de ska göra. Så säger jag ofta hej. Hej. Jättebesvärade, går vidare. Så. Och en del vuxna är jättebra också, som kommer fram och frågar, jag måste bara fråga. Men de flesta kommer inte fram, för det är, vi är typiskt svenskar. Så är det. Ibland ser man ju blickar från människor att, åh herregud, stackars människa. Och det värsta jag vet om någon ska tycka synd om mig, för det är inte alls synd om mig. Inte ett dugg, och ingen ska tycka synd om mig överhuvudtaget. För det viktiga att klara sig, jag har min familjen kvar, jag har vänner kvar, jag har hjärnan kvar. Det är det viktigaste, det är att jag sitter ju mycket hellre och har förståndet, eller man ska säga, huvudet med, än att vara helt fysiskt frisk, men ha det för psyket. Mina önskemål för framtiden, det är att bli mer oberoende av människor runt omkring mig. Assistans till exempel. Även om jag har oerhört mycket glädje att ta assistans nu, för annars hade jag inte klarat mig överhuvudtaget. Men jag vill bli mer oberoende och kunna klara mig med mina proteser. Betydligt mer än vad jag klarar av att göra nu. Så det är väl framtidsdrömmarna. Kunna gå upp i tid på jobbet. Kunna resa mer. Kunna göra allt vanligt som andra kan göra. Gå och äta från restaurang. Gå och ta en öl. Sånt där enkelt. Det behöver inte vara så väldigt speciellt.